välkommen till en ny vlogg. Det var jävligt länge sedan vi körde en vlogg. Och min röst är kaos idag. Det är liksom så här att jag har liksom fått slemhosta. Och det är fan nice, alltså det gör så ont. Men det ska nog gå ut. Jag kan inte bli sjuk nu. Det här kommer bli en otroligt spännande dag på Liseberg, känner jag. Kommer Conny dö eller överlever han? Ja, kommer jag dö eller kommer jag överleva? Nej, det är återstå att se. Vi ska åka buss dit. Så det kommer ju suga. Men det är i alla fall jul på Liseberg. Och vi var där förra året och filmade också. Så nu tänker vi göra det ännu en gång. Fast jag har liksom med mig GoPro-sele. Jag har med min nya stativ, stabilizer. Nu var det you get that point. Alla de här grejerna som jag kommer använda idag är liksom köpt på Action King. Så vi får se om de är bra. Verkar ändå jävligt stadiga. Och självklart så har vi ju med GoPron. Och så har vi sådana här huvudband som man sätter på. Ja, GoPron på. Så jag tycker vi bara kör. Eller han som kör bussen ska köra oss, rättare sagt. Men det blir säkert skitbra. Så, nu är vi på Liseberg. Det gick väldigt snabbt för er kanske. Men vi ska gå till Loka i alla fall och se om jag ska åka den eller inte. Vad tog hon vägen? Vad gör du? Jag kollar inte fast nu när hon blev att vinna. Var det då? Nej. Jag ville bara ha den där gröna där nere. Han såg lite söt ut. Dinosaurien? Ja. Ja, vi kan komma tillbaka sen om du vill. Ja. Vi ska ju vara här till klockan 7. Ja, jag måste vlogga lite här nu. Ja, kör så du räcker. Okej, vi gick förbi Loke. För att vi så här funderar på om jag faktiskt skulle åka den eller inte. Ja. Satt på min GoPro. Eller den är fastspänd i alla fall. Ja. Den är inte på än. Så vi får se. Vi ska tillbaka nu och se om det är lång kö. Sen, jag vet inte fan, kan jag åka? Eller? Inte jag. Inte, nej, vi vet hur det blev förra gången. Ja. Ja, det var det som hände. Det var inte nice. Nej, det var inte nice. Så det är antagligen blir jag som får uppleva den på ett rätt sätt den här gången. Okej, vi fick inte ha med oss GoPro för att det var inte ett godkännande från Liseberg. Så nu ska vi prata med servicen och se om de kan göra någonting. Annars löser vi problemet. You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow, you can't be a pro. Don't waste your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon. And I'll do it cause it's what I wanna fucking do. Cause all these opinions and all these positions, they come in millions, they blocking your vision. But no, you can't listen, that shit is all fiction. Cause you hold the... Nu är vi inne i spelhuset för Evelina vill vinna ett gosedjur. Så vi ska se om vi kan fixa ett gosedjur till henne så att ni blir stolta över henne och jag kan bli stolt över henne. Fast här finns det inga gosedjur. Jo, massa. Jäklar, det fanns det. Men vi går bort och ser om vi kan vinna ett gosedjur då. Eller? Ja. Blir du glad då? Ja. Fan, vad gott. Okej, nu är det min tur. Jag har 2 kronor här. Så får vi vinna den här. Nu jäklar, kör vi. Jag vet inte hur jag ska göra. Så vi chansar. Oh my god. Första försöket va? Varsågod. Tack. Det är lugnt. Alltså jag älskar att du vinner direkt. Alltså det är så tid. Jag är ju kung på det här, säger jag. Alltså allvarligt. 2 spänn, profit. Okej, nu ska vi bara se att hon kan också vinna. Ja, för att jag vinner aldrig. Det är alltid Conny som vinner mina gosedjur. Men jag vill vinna själv. Jag får vinna åt henne helt enkelt. Ja, det är inget kul. Jag vill ju vara strong independent woman. Nej. Ska hon vinna henne? Ska hon vinna? Nej. Seriöst? Nej, vad jättenärma. Vilken kamera ska du kolla i? Vilken kamera? Hej. Hej. Hon vann. Jag vann! Ja, vi får se den då. Ja. Fan, äntligen! Alltså, tänk att man kan bli så glad för en sån här liten grej. Ja, det är sjukt. Så nära två. Ja. Och mer ska det bli. Ja, vi får väl se. Vad gör du? Leker. Ja, jag ser det. Nu ska jag fixa en kaffe för att jag behöver koffein helt enkelt. Och jag vet inte vad hon ska, men det finns kaffe här inne. Tack, tack. Haha, mitt kaffe. Det var varmt. Oj, oj. Eller? Nej. Alltså,
Ja, nu ska vi gå och käka i alla fall, så jag tänker testa någon sån här älggrej eller något sånt här coolt. Så vi får se om det är gott. Alla säger att det är gott, men jag har aldrig testat för att jag gillar kebab mer. Men vi ska springa till början där vi gick in i alla fall, och så får vi se om det finns där. Men det gör det säkert. Ja, ska det bli gott med mat? Ja, jag är jättehungrig. Vad ska du äta? Jag vet inte. Något. Ska du testa älg? Nej. Nej. Jag ska. Eller någonting, jag vet inte. Någonting kul. Jag är inte lika cool som dig. Nej, jag vet. Då blir man igenkänd på jul på Liseberg också. Ja, eller Liseberg. Ja, på Liseberg. Det är nice. Ni är bäst som kommer fram alltså. Man blir faktiskt jätteglad. Så det är tvekat att bara komma fram och hälsa. Det kanske blir lite awkward, men det är värt det. Och det är okej ifall ni tycker att Conny är roligare. Ja, det är okej. Men bara kom fram. Det kanske blir lite pinsamt. För att liksom, man är inte van vid det. Nej, man vet inte vad man ska säga. Nej, men jag bits inte. Sådär, nu har vi käkat och kepsen åker längre ner och tröjan åker längre upp. Ja. Men vi har åt en, fan vad det, gjort med pitabröd. Ja, gjort i pitabröd. Ja, det är gjort i pitabröd. Men det var faktiskt jättegott. Jag trodde faktiskt det skulle vara det. Men det smakade faktiskt ganska bra. Ja, och för min del så åt jag en korv. En vanlig korv. En vanlig det var korv. Också väldigt gott. Ja. Men alltså, det var typ som kebab fast lite segare vill jag väl ändå säga. Alltså just nu är det ju ganska mycket folk överallt, eller? Ja. Eller? Ja. Och man kommer inte någonstans. Men vi ska gå upp på den jävla backen nu i alla fall. Och det lär väl ta en timme för att folk gillar gå i snigelfart. Nu. Det tog bara en timme att komma hit. Men nu ska vi gå upp här, eller? Vi kan gå här. Sådär, nu är vi högst upp på berget. Älskling, ja. Är det fint? Ja. Och här är min syster som är helt inne i sin telefon. Den där lyser ju jävligt snyggt. Ni ska få en fin bild. Så nu vet vi inte riktigt var vi ska. De håller på att kolla på grisen. Ja, han är vacker. Ja. Nej, vi ska väl se om vi kan värma oss lite, för vi håller på att dö utav kyla. Mina fingrar går knappt att trycka på rekord längre. Så vad vill du nu? Jag vill spela, eller någonting. Igen? Ja, vi har inget annat att göra. Nej, då gör vi det då. Ja. Okej, vi ska tydligen spela nu. Eller kan vi ju gött. Nu så är väl ingen som ska slösa massa pengar nu, har de tänkt, att hon ska vinna massa. Så jag tänker köra en timelapse när hon spelar. Så ni får se om hon vinner. Hej! Det hängde seriöst i armen. Ja, så är det. Grattis, detta är typ den enda maskinen du vinner på. Ja. Det är hyggigt. Nej, vann du igen? Ja. Nej. Den hängde också i armen. Du får köpa den här istället till jag säger. Kan vi köpa? Jag vill ha den gröna nu. Alltså? Inte tre gånger roll. Jo jävlar! Du sa att du vill ha den gröna. Du fick den gröna.
Vad är helvete det som händer? Synd att det här inte är på min kamera. Ja. Jaha. Ja, då har du gosig så det räcker att bli över. Alltså anledningen varför vi gick in här igen, för vi har varit här under hela dagen. Det är för att det är verkligen jättekallt ute. Och hon vill ju ha massa gosedjur. Men nu får hon massa gosedjur. Åh nej. Men vi ska vara här ett tag. Sen så tror jag vi ska gå ut, för jag ska ha en heliumballong. Och brända mandlar. Det är det som jag ska. Och det är det enda jag ska. Sen ska vi ha jävligt kul med helium. Så som han känner. Brrr, känner jag. Är det fint? Ja. Du är väldigt fin i det där ljuset. Tack. Ja, det är ingen fara. Du är så snäll. Nej, jag vet. Tack fan. Här har du mina ballonger. Nu frågar jag vilka jag ska ha. Oj, shit. Nu har jag blivit jag. Jag ska ha en heliumballong. Är du ett litet barn? Ja. Men jag vet inte vilken jag vill ha. Jag tror jag ska köpa på grön. Sådär ja, nu har vi fixat en grej utav två. Alltså jag är nästan lite avundsjuk, jag tror jag behöver införskaffa en själv faktiskt. Ja. Gud vad vit jag är. Hej hej. Jag lovar att jag lever. Så nu ska vi fixa brända mandlar också. Och sen ska vi leka slut på den här alltså. En påse brända mandlar. Jag vill ha en påse med det eller nästa nummer 200. Jag tar en dubbel. Den stora? Ja. Vill du ha varm och äta nu? Sådär, nu är vi klara på djup på Liseberg och nu förstår jag varför folk kollar så jävla konstigt på mig. Ja. Jag ser ju helt efterbliven ut. Men nu snabbt spolar vi bara hem så vi kan leka med den här lilla ballongen som flyger över mig. Så vi kan ha lite kul med den. För jag ska sova i bussen på vägen hem. Så är det bara. Så vi ses hemma. Nu är vi hemma igen och det här är lånad energi. För jag är så trött och jag fryser något så kopiöst. För han som körde bussen, han vet tydligen inte vad värme är. För han hade ju lovat att han hade typ 15 grader på fläktarna. Så jag har suttit frysit i en och en halv timme. Men det gör ingenting för att liksom jag och Hans heter han här nu. Jag och Hans har ju liksom ett moment snart här. Och det är liksom det som händer nu. Innan vi säger hejdå. Så nu ska vi leka lite med han här. Så vi klipper upp han. Så jag och Evelina liksom frysit nu i säkert en och en halv timme. Det har varit hemskt verkligen. Och vi fröser på liksom hemma. Ja, det var också hemskt. Men i alla fall, vi är hemma nu i alla fall. Ja. Och det är skönt. Det är jätteskönt. Ja. Det är lite varmare. Ja. Det är skönt. Ja. Mycket skönt. Mycket skönt. Så jag ska duscha. Huh. Vänta, en gång till. You raise me up so I can see the mountains. Jag har en fråga till er.
Vad är er bästa serie? Så kommentera den nedanför. Toppen! Så jag ska äta mina brända mandlar nu. Och sen ska jag duscha. Och sen ska jag nog kolla på en serie och ta det väldigt passivt. Så ni får ha det skitbra tills nästa video, så ses vi i nästa video också. Typ någonting. Peace out! You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles.